Några av Sveriges största näringslivsprofiler kan vara på väg att dras in i mututredningen kring skogsbolaget Holmens representationsjakter. TV4-nyheterna har tagit del av listor över inbjudna och kan avslöja att tunga namn som H&M-ägaren Stefan Persson, finansmannen Melker Schörling och även Bonniers styrelseordförande Carl-Johan Bonnier har deltagit i de här jakterna. Det är här Holmens representationsjakter brukar avslutas, på Hultsbruks herrgård utanför Norrköping. Herrgården ägs av skogsbolaget och där bjuds jägarna på smokingmiddag efter and- eller älgjakt. Just nu pågår en förundersökning om mutbrott där chefsåklagare Alf Johansson utreder om Holmens jakter kan vara en otillbörlig förmån. Men TV4-nyheterna har tagit del av inbjudningslistorna och kan avslöja att Holmens jakter involverat gräddan av svensk näringsliv. Bland deltagarna på Holmens jakter finns bland annat H&M:s huvudägare Stefan Persson, Securitas storägare Melker Schörling, Bonniers styrelseordförande Carl-Johan Bonnier och Getinges huvudägare Carl Bennett. Alla de riskerar nu att dras in i åklagarens mututredning, även om åklagaren inte vill berätta vilka som ska höras eller om någon delgetts misstanke. Vilka jag tänker höra och vilka som jag har förhört, det är ingenting som jag kan kommentera, nej. Förundersökningen pågår ju och vi genomför de utredningsåtgärder som sedvanligtvis görs i den här typen av utredningar. Det vill säga vi håller förhör och vi granskar lite betalningar och sånt där. Det är här vid Björkviks säteri som Holmens andjakter genomförts. I en skriftlig kommentar säger både Carl-Johan Bonnier och Stefan Persson att de inte kontaktats av åklagare om utredningen. Melker Schörling och Carl Bennett har avböjt att kommentera. Sedan tidigare är det känt att tre personer delgivits misstanke kring Holmens representationsjakter. Det är Jakternas Värld, Holmens styrelseordförande Fredrik Lundberg, före finansminister Anders Borg och Handelsbankens ordförande Per Boman. Alla tre är hörda av åklagare och förnekar brott. Enligt chefsåklagare Alf Johansson ska en utredning vara klar innan sommaren är slut. Är det rimligt att vänta sig att du kommer att höra de som har deltagit i jakterna? Det jag gör när jag genomför en förundersökning är att jag håller förhör med personer som kan förväntas ha någonting att tillföra den utredning som jag bedriver. Jens Benorsson är med mig nu i studion. Och Jens, ja, det ser ut att växa den här muthärvan. Ja, och på många sätt så är inte det onaturligt. För jag vet att på de här representationsjakterna så är det mellan 10 och 20 personer som är med varje år. Och över åren så har det blivit ett antal personer som förmodligen då löper risk att höras av åklagare i det här fallet. Så att det är inte onaturligt att det här dyker upp. De här nya namnen som vi nämner, de är ju då inte ännu formellt misstänkta. De kan komma att bli det. Vad skulle det kunna handla om för personer som kan bli misstänkta? Ja, de som är de här mest spektakulära namnen här, det är ju Stefan Persson från H&M, Carl-Johan Bonnier som är styrelseordförande i Bonniers AB, Melker Schörling som är storägare i Securitas och Carl Bennett som är storägare i medicinteknikbolaget Getinge. Det är tunga namn i näringslivet och de har affärsintressen gemensamt med Lundbergs också. Sen i vilken egenskap de kan komma att höras. Åklagaren kan ju välja att höra dem upplysningsvis att som vittnen då att det kan hända att de ska lämna information. Till exempel när det gäller Carl-Johan Bonnier så är det så att han har varit med på jakterna från runt 2010. Det är längre tillbaka i tiden än vad preskriptionstiden är för det här. Det är 5 års preskriptionstid på mutbrott. Så han kan inte formellt misstänkas för ett mutbrott. Däremot så kan han bli ett vittne i rättegång. Så att det får vi se lite grann när åklagaren börjar bestämma sig vart den här utredningen tar vägen. Men alla de här löper risk att dras in på något sätt. Mm. Vad skulle de då ha vunnit? Om vi försöker konkretisera det här. Vad skulle de ha vunnit på då eventuellt genom att bjuda in de här personerna? Ja, ofta så handlar det om att försöka smörja någon när det gäller mutmisstankar och alla de här har ju haft affärsintressen gemensamt. Bonniers som var inbjudna på de här jakterna under ett antal år var stora pappersköpare utav Holmen till exempel och då skulle ju en misstanke kunna tänkas vara att man kanske kan möjlighet att köpa papper billigare någon annanstans men man har en bra relation med Holmen Paper och då väljer man att ta dem som kund i alla fall och då är det dåligt för aktieägarna i bolaget. Det skulle kunna vara en sådan misstanke. Många av de andra bolagen har ju också inbördes affärer. Per Boman som är delgiven misstanke och Fredrik Lundberg som är misstanke har ju precis genomfört stora aktieaffärer till exempel med varandra. Handelsbanken där Per Boman är ordförande har precis sålt stora aktieposter i Industrivärden och SCA. Och Fredrik Lundberg har köpt de här aktierna. Då var det diskussion, var det här priset skäligt som man fick betala eller inte? Då är det klart att det kan bli en diskussion också om det är mutbrott i samband med de här jakterna att när de då har umgåtts på det sättet.
Vad är det med de här jakterna? Det verkar vara något väldigt speciellt. Ja, man kan säga att de här jakterna är ju en tradition i näringslivet som på många sätt kan framstå som oerhört mossiga och gubbiga. Men man har gjort det här under genomfört. Holmen inte på något som helst unikt. De flesta skogsbolag har representationsjakt och bjuder in. Däremot så är det ju så att det finns ju ofta saker som blir diskuterade mer eller mindre. I SCA-fallet så blir det diskuterat för att SCA köpte en stor jaktanläggning för drygt 100 miljoner kronor, vilket många satte frågetecken för det att det här var alldeles för mycket pengar, tyckte man. I det här fallet när det gäller Holmen så finns det rykten om att åklagaren intresserar sig för framförallt Holmens andjakter. För det köper man in från en extern part och det är förhållandevis dyrt jämfört med älgjakterna som man tar och sköter själv. Och det innebär ju att det då liksom finns en prislapp på det här som är någonting annat. Så att det här är liksom traditioner i näringslivet, men någonting som ibland har lett till att företagsledningar har hamnat i problem. Jo, frågan är då vad som är okej och inte. Var drar man gränsen för vad som är okej på de här jakterna och inte? Och det är en jättesvår fråga och som många företagsledningar har brottats med lite grann. När SCA beställde en utredning själva för att se om deras jakter var okej när Sverker Martin Löf var ifrågasatt som företagsledare, då anställde man ju före detta ordförande i Högsta domstolen Johan Munk som en av utredarna, och han kom fram till den här utredningen att ett av problemen var att mutlagstiftningen är ganska luddigt formulerad. Det är många ganska vaga begrepp som skäligt, rimligt, och det kan ju betyda lite grann vad som helst. Det som man brukar säga är att håller man sig lite grann i någon slags huvudgrupp, liksom att om man spenderar ungefär lika mycket pengar som de andra bolagen gör, då brukar man vara ganska säker. Det är när man sticker iväg åt något håll som åklagare ofta brukar titta på det. Mm. Ja, nu ser det ut som det här kanske kan komma att svälla då, den här utredningen kring Holmen. Hur går det här vidare? Ja, åklagaren har ju nu sagt att han håller fortfarande på att genomföra förhör. Det är väl förmodligen så att det kommer att plockas in ett antal personer och sen så kommer han att förhöra dem. Och sen någon gång framåt sommaren så ska det då fattas beslut om det här går vidare till ett åtal eller inte. Det är inte självklart att det här går vidare till ett åtal. Det är fortfarande så om frågan om åklagaren tycker att han kan styrka att här har man gått för långt i generositeten. Att tre personer är delgivna misstanke innebär att åklagaren tycker att han har någonting att gå på just nu. Men om det håller hela vägen fram till ett åtal, ja, det får vi väl se. Mm. Tack så mycket för det, Jens. Och vi fortsätter förstås att följa utredningen kring Holmen Paper här på TV4-nyheterna. Tack för att du är med oss.